fin dag. Trots väder på prognosen. De har inte haft rätt en dag den här veckan. Från ena dagen till den andra. Som sagt, sol har blivit mulet. Som sagt, mulet har blivit sol. Det är snöstiget här. Tugg. Ja, ring i alla fall. Han var fin. Nej. Det kändes så större. Kritvita fenor. Men lite magel. Mycket fisk här i år. Ja, så den till. Den var ju också fin. Det känns lite större i och med att jag ro lite uppströms eftersom det är så lite vatten. Fullmåne huggperiod. Jag hugger varje slag. Faktiskt. Hade nog lite bromsen lite för hårt. Det var kul att sätta. Det är så jävla stor. Och det är bra hyfsad modell också. Fin fisk. Så var kroken.